Senare det här för att jag till en sluta. Ja, Vampire Survivor video igen då. Ja, det är samma som förra episoden. Då kör. Okej, någon ska jag tycka random vampire. Åh. Nej. Jag kommer inte vara på samma ställe den här gången. Men okej, nu laggar jag Willes röst. Okej. What? Filip laggar din röst. Ja. Oj, jag är Jonathan. Så. Hur långt är det kvar? Men den håller på. Albert kommer ju äga. Va? Va? Det är inte säkert. Jo. Nej. 30 sekunder. Game locked. Nu kan jag inte någon annan göra. Kai Torvald. Lille. Skrugget. Alltså Filip och din jävla orvar. Skrugget. Vad tuffse. Alltså. Okej, med bröd. Okej, nu kör vi. Karl Tofse med bröd. Nej, jag hoppas inte Karl ser den här. Just det här är inte bra. Albert är... Albert är... Vampire. Vampire, ja, jag vet. Då vet han om alla så här bra hiding places. Inte också. Jag är bakom en grej. Vart är du? Där är Jonis. Filip, jag var bakom dig hela tiden. Mig? Nej, Filip. Tänkte väl. Så jag ville. Var du bakom mig? Det var så nice. Då var det nog spännande att se i alla fall. Och sen tog du ändå mig igen. Alla var ju bredvid varandra. Då går inte att döda någon. Vad hände? Minecraft frös. Minecraft frös. Jag vet, det blir så för alla. Nej, så. Vi tar inte av en reset än. Jag kommer. Ja, men det här är inte schysst. Testing one time, du får inte se. Jag vet, elak. Vänta, kolla den här. Hallå. Men vad är det här? Men vad fan! Åh, vad nice! Jag blev helt jävla tyst! Nej! Det kommer jag. Varför blev du så jävla tyst? Jag vet inte! Åh, vad nice! Tack för pilarna förresten! Kom nu Filip, nu tar vi dem! Hur fan kunde du se mig? Jag följde efter er hela tiden, jag såg dig. Jag såg in, alltså jag var där långt innan du snikade, Du gick upp till det där trädet, då var jag redan där för länge sedan. Men hur kommer man upp till vattenfallet då? Jag kan visa dig om du hänger med mig. Vart är Jonis och Elvira? De är där inne. Jag springer till... Va? Men hur kommer man... Nej, Albert. Jag ser den där lilla vägen där. Genom. Mm, det finns en väg. Mm, då vet jag vart ni är. Jag var förklar för honom vart han är. Mm, men jag vet vart ni är nu. Okej, de är här nu. Jag vet om jag har det. Nej!
Elvira försöker hugga sig igenom. Nej! Men, Albert, du vet att man kan hugga sönder stringsen så att man kommer lätt in i vattenfallet, va? Kan man? Vad fort det är grejen går. Men det finns ju en ännu lättare väg. Ja, det finns en väg som är helt öppen sen innan. Elvira sitter helt fast, hon är körd. Jag kommer att döda henne då. Och jag skrämde dig i filen. Det här blir kul att se på det här. Ja, men varför blev det så tyst? Typ alla stängde av sina mikrofoner. Jag vet inte. Ja, men så blev det ju också. Vadå, ska jag gå och säga? Ja, nu kommer jag, Filip. Nu kommer jag. Filip, ska jag säga det? Nu kommer jag göra det. Nej, men jag menar, varför blev allas internet eller alla något slickat? Eller hur? Så blev det för mig också. Ludde och William sa inte heller något. Åh, shit. Jag kommer dö. Jag är körd. Jag ser Albert, han har typ massor med pilar i sig. Nej! Ja, det tar typ en minut innan det spanar. Alltså, jag vill bara här, men jag vill ändå gå upp och köra. Liksom PvP. No. Vänta, vi dödade väl Jonis också? Ah, ja. Mm. Okej, jag vet vart Elvira är, Albert. Jag vet med, men jag måste allas... Jag vet inte. Kom igen, pila dig svana. Mm. Vilka är det som är kvar? Det är jag. Det är du och William. Kom igen nu, William, vi tar det här. Ja, de är där uppe, i vattenfallet. Är de? Ja. Kanske. Okej, då tar vi dem. Ludde inte här, jag lovar. Nej. William är där. Jag lovar. Jag ville försöka skjuta mig. Vem är det som går ut med träsvärd där nere då? Ville, varsågod. Alltså, hjälp. Säg till Elvira, jag vet. Han vet. Alltså. Skjut ner dem. Nej, jag går aldrig från mitt ställe. Ska jag bara visa att jag kan flyga? Hacker! Jag ska klara det här. Det här är bara lite lätt läskigt. Menar du? Mm. Hallå där! Nej, mitt svärd gick sönder. Skit! Jag vet, jag slog någon, men... Förlåt. Oj. Det är vampyrer som slår varandra här. Nej. Nej! Slå dem! Damage är dörr! Alltså, undrar vad fan ni gör egentligen? Jag ser inte så bra det där. Nej. Vänta, jag måste... Bra, Ville. Åh, där! Nej! Kom igen nu, Ville. Vi vinner det här. Åh, oh. Night Vision, men jag var inne. Det går typ 3 stycken! Okej, nu är det bara lilla Ludde kvar. Pickaxe? Oh, jag har Night Vision, jag ser lika bra som på dagen. Kom igen nu, Ludde. Jag vet vart Ludde är. Jag har aldrig typ sådär rädd av det här spelet. Och jag har också Night Vision nu. Och shit vad bra man ser. Man ser bättre än på dagen typ. Ja. Det är nästan som typ wall här, känns det som. Men man ser typ jättelångt också. Fast det är nog rätt kul att vara vampyr också. Man rör sig så fort. Ja, okej, men jättelångt. Jag vill spela vampyr om vi kör en gång till. Fast jag tror inte jag orkar det. Jag vill köra en till sen. Vi jag vill också. Det är jättekul. Jag vill testa vampyr.
Jag har gjort det här i ungefär 8 dagar. Nu loggar Ludde in, då kanske han kan vara med sen också. Eller så kör vi klosterchunk med Anna. Vänta. Men jag vill testa kör klosterchunk. Hörru, Ludde, vi spelar in Vampire Survival, du kan vara med sen. Okej. Hej. Ludde, jag är den sista som är kvar. Vart är du, Ludde? Det skulle ha varit jag, men alla visste vart det var. Ja, jag sa vart Ville var. Jag har inget svärd. Mitt svärd har pajat. Skitum. Mitt svärd har pajat. De bara, de är vid vattenfallet. Jag bara, fan också. Hur vet ni? Sen bara, wihi. Åh, skit. Jag har inget träs, vill jag säga. Ja, mitt träsfärd har gått sönder. Alltså, jag har ont i magen. Och min smak är fett mycket. Fett då. Eller hur? Vi måste hitta honom. 6 minuter, klarar jag det här lätt alltså. Nej, det är inte säkert. Nej, jag kommer förlora, jag har en känsla av det. S, spring. Ja, jag tror jag vet vart han är. Jag vet var han är. Jag tror jag vet. Jag är en vampyr. Och där är en vampyr. Jag tror jag vet vart han är, Filip, du vet också va? Mm. Ja. Förvisar du honom det istället? Han följer efter mig. Man har någon gång hittat en alltså. Men alla kommer veta det till slut. Ja. Vi spelar in det så. Kom här. Jag hoppar mellan hus tak. Där är han, han är där. Han är här. Var? Han är här. Vart är ni? Här, jag. Vampyr. Okej. Okay, här, då fattar jag vad du säger. Ja, men. Låt gå, kom igen. Nej. Slå honom bara. Vart är han? Ja, men långt bak. Han är i stål. Mitt hus. Det är svårt att förklara. Det är ganska svårt att förklara. Mm. Om alla möts vid den här ladan med rutt trä. Okej. Men jag tror han sprang därifrån nu. Kan jag få game modet och kolla? Du lyssnar. Jag håller koll så att han inte kommer ut. Bra, Filip. Så, jag jagar någon med träsvärd här. Game mode 1. Undercheck. Han är inte kvar här. Han är inte kvar. Han har stuckit. Så, nu kan du ta den där spektator-knappen där. Ja, det finns en sån. Du kan flyga uppåt sen i lobbyn. Ja, här. Vem är du? Va? Vi måste få döpa Ludcool. Jag har inget svärd. Jag kommer inte skriva. Inte jag heller. Jag fattar inte. De borde ha gjort så att det inte går sönder. Ja. Vart är han? Men. Vi måste hitta Ludcool. Var är du? Jag är lilla pek. Vi måste hitta honom. Pek, vill du ha en kick eller? Så. Vem var det som gick förbi där? Hörru. Nej, det är någon som flyger. Jag måste vara Steven. Du. Vem är det som har ett svärd? Det är någon som står framför mig. Jag håller i en stik. Är det du, Ville? Va? Jag håller i en stik. Ludvig, jag håller inte ett svärd. Jag är tillräckligt smart för att inte hålla i ett. Ja, det, jag vill ha ett svärd av någon. Ja, men jag menar när jag kommer in i fight så är det klart jag har det. Man kan inte kasta enderpearl för dåligt. Vilka är det här? Så vart är han? Men kan jag få ett svärd? Jag ser han. Nej. Och det är en massa vampyrer där. Va? Ser du honom? Ja, han är med mig. Han är med mig. Bakom dig, Filip. Nej. Vart är du? Alla på alltså, honom. Oh, men vart är han? Jag ser han. Ja, tack, Julia. Nej, vi fick tack. En... Jag fick ett svärd av Elvira. Åh, han är jättenära. Nej, han tog. Han är jag. Ja, jag dödade honom! Yes! Yeah! Ja, tack för att ni hittade. Hejdå!